Tegsnässkidan AB är träföretaget med en alldeles speciell historia. Redan 1907 lämnade de första skidorna fabriken i västerbottniska Tegsnäset. Skidan har fortfarande en framskjuten plats på marknaden och är mer eller mindre kultförklarad av jägare och andra som utövar skidåkning i ospårad terräng. Idag är Tegsnässkidan mycket mer än en skidfabrik. Här tillverkas vid två olika fabriker, träprodukter och specialemballage med samma känsla för kvalitet och noggrannhet. Upp till 150 kubikmeter träförbrukningsmaterial lämnar varje dag produktionslinjen vid fabriken i Tegsnäset. Till största delen bestående av strön och underslag till bland annat sågverks- och metallindustri. Tryckimpregnerat virke, byggnadsvirke, reglar, paneler och lister är andra produkter i utbudet. Tillverkningen av specialemballage, bland annat för den exporterande fordonsindustrin, sker vid fabriken i Vindeln. Emballagen tillverkas enligt kundens önskemål och utformningen sker i nära samarbete med kunden för att komma fram till den optimala lösningen vad gäller design och funktionalitet. Trä, plywood, masonit och OSB i kombination med metallförstärkningar är basmaterial i emballagen. Kunden ska kunna lita på att emballaget skyddar sitt innehåll. Det är utgångspunkten. Råvaran i produktionen, i huvudsak furu och gran, finns nära till hands och är av högsta kvalitet. Närheten till den breda maskinparken, pålitliga underleverantörer och kvalitetsmedvetna medarbetare som följer teknikutvecklingen skapar få begränsningar i produktutbudet. Idag är leveranssäkerhet ett av de viktigaste säljargumenten. En god lagerhållning gör att Tegsnässkidan kan erbjuda snabba leveranser nära nog oavsett var kunden befinner sig. Det så kallade akutlagret garanterar leverans inom 24 timmar. Närheten till Europavägnätet och utskeppningshamnar skapar snabba och pålitliga transporter för exporten som står för cirka 30%. Tegsnässkidan är sedan 1996 ett renodlat familjeföretag med korta beslutsvägar och stort ägarengagemang. Allt grundat på en drygt 100-årig tradition.